Yes, tjena allihopa och välkommen till denna söndagens market update. Jag kommer hit varje söndag och uppdaterar om marknaden och intressanta aktier att kolla på. Om du är ny på kanalen, glöm inte att like och prenumerera. Kommer updates varje söndag och många fler videos varje vecka med grymma tips om aktier, investering och allting som hör där till. Och som jag gick ut med förra veckan så kommer jag lansera en sån här trading slash investeringsgrupp som jag kallar för min mastergroup, och den kommer lanseras om en vecka. Så jag tänkte hoppa in i datan nu, så ska jag visa lite snabbt vad den här gruppen kommer att inneha, då det kommer vara en väldigt, väldigt intressant grupp. Och det kommer släppas platser om en vecka, men det kommer vara väldigt limiterat just då för att jag ska testa ut gruppen. Men vi hoppar in i datan så ska jag gå igenom lite snabbt vad den här gruppen kommer att innehålla. Det kommer även komma en hel video om detta under nästa vecka för er som är intresserade. Men vi hoppar in i datan. Yes, och nu är vi då inne i datan här och vi ska då kolla lite på vad gruppen har att erbjuda. Så detta är designen för nya hemsidan som också kommer att lanseras nu i dagarna. Så det kommer vara Trading och Investerings Mastergroup. Trading Invest Group, vad innehåller Mastergruppen? Mastergruppen är fullproppad av unika tjänster och analyser, allt från kompletta trading- och investeringssetups till ett exklusivt community med dedikerad app-support 24/7. Så gruppen kommer innehålla följande: Trading IDs, unika trading setups och analyser dagligen som jag, Robin Omega, tar fram och som jag personligen tradar. Tillgång Investing IDs, tillgång till unika investeringsmöjligheter och analyser som Robin Omega noga studerat fram. Jag kommer dela med mig om alla investeringar jag tar. Och här kommer jag slå ihop min förra grupp som är investeringsblueprint. Den kommer man få tillgång till automatiskt i den här gruppen. Unik market update, marknadsuppdatering, video varje vecka och en stor update i slutet på varje månad med djupa analyser i specifika aktier och grymma möjligheter. Så det kommer vara en unik update förutom den som finns på YouTube varje vecka och slutet på varje månad en större update som jag har funnits i investeringsblueprinten nu, men den kommer vara här istället. Det har djupdyker marknaden och djupdyker 1, 2, 3 väldigt, väldigt bra möjligheter just nu, och det ingår även i gruppen. Ett exklusivt community. Tillgång till exklusiv community där framgångsrika traders och investerare delar unik information och tips dagligen. Så ett väldigt, väldigt unikt community kommer man få tillgång till. Unika analyser, tillgång till unika analyser kring marknaden, index, aktier, krypto och mycket mer. Här kommer vara fullständiga analyser, uppdateras varje vecka, till exempel om krypto. Jag har följt kryptomarknaden i 3-4 år nu, väldigt bra inblick i den marknaden, den är väldigt het. Så här kommer jag dela mina analyser djupa kring kryptovalutor, aktier och helt enkelt där jag ser möjligheter. Kalender och nyheter. Komplett handelskalender med kvartalsrapporter, makroevent, nyheter med mera, så du aldrig missar någon viktig information. Daglig uppdatering, exklusiv tillgång till marknadsuppdateringar på en daglig basis, både inom investering och trading. En portföljtracker, en väldigt exklusiv portföljtracker till Robin Omegas totala portfölj, får notiser varje gång han fyller på en långsiktig investering. Det ingår i investeringsblueprinten idag och det kommer då vara i den här. För investeringsblueprinten kommer då bli en del av det här communityt. Så att fullständig portföljtracking av mina investeringar. Dedikerad app. Gruppen drivs via en dedikerad app för att maximera er upplevelse och smidighet kring trading och investering. Mastergruppen kommer att drivas på Discord där du då kommer få uppdateringar i realtid och väldigt, väldigt smidigt. Support 24/7. Vi erbjuder support 24 timmar dygnet, 7 dagar i veckan. Så har ni frågor så har vi svaren redo. Så du kommer alltid kunna få stöd via appen om du har problem, frågor eller liknande kring tjänsten. Och det som alla tänker, vad kommer det här kalaset att kosta? Och det här kommer vara en extrem förmånlig summa jämfört med värdet vad man får. Så man kommer kunna välja mellan tre olika prenumerationssetups. Man kommer kunna välja månadsvis, kvartalsvis eller årlig. Månadsvis, om man bara betalar en gång i månaden, kostar det 399 kronor i månaden. Kvartalsvis 365 kronor i månaden, och det är då bygger man upp sig för 3 månader. Bygger man upp sig för ett år så är det 299 kronor i månaden, och då får du tillgång till allt det som jag precis gick igenom.
Så för endast 299 kronor så får du inblick i min investeringsportfölj, updates kring Trace investerings varje dag, handelskalender, djupa analyser och så vidare och så vidare. Vilket är en extremt förmånlig summa. Men jag tycker att det är en rimlig summa för att gemene man också ska kunna vara med och delta och öka sitt kapital. Så det är så här det kommer se ut. Som sagt, det kommer en fullständig video under veckan där vi går igenom det lite djupare. Exakt vad det kommer vara. Men nu vet jag i alla fall vad det kommer innehålla och priserna. Men med det sagt så hoppar vi in i den market updaten. Vi kollar på Q4-rapporter först och sen hoppar vi in i aktierna. Yes, och då ska vi då börja kolla på Q4-rapporter. Vi börjar på USA och på måndagen. Måndagen så har vi ska zooma in lite så vi ser. Måndagen. Inga jätteintressanta amerikanska bolag på måndagen som rapporterar som jag bevakar. Har börjat till tisdag så har vi väldigt många intressanta bolag. Vi har Square, Macy's, Home Depot. Vad har vi mer? Det är nog dem. Jag kommer speciellt fokusera på Square och Macy's och se hur deras rapporter kommer in. Onsdagen så har vi fullproppat. Vi har Jumia, Nvidia, Teladoc, Lowe's. Men de som är mest intressanta där, Viacom kan också vara intressant. Men absolut, de mest intressanta är Jumia och Nvidia. Kommer vara väldigt, väldigt intressant att följa de rapporterna. Jag tror Jumia kommer komma in med en dålig rapport och ramla. Jag vet inte, det är bara spontant. Aktien är väldigt högt värderad just nu. Men de kan ha gjort ett väldigt fint Q4 och sålde väldigt mycket och rusar. Det återstår att se. Jag personligen har inget innehav i Jumia för tillfället. Och jag säger detta eftersom det var jag som öppnade upp ögonen för Jumia för många där ute. Men jag personligen har tagit min profit. Torsdag har vi Moderna, Salesforce, Plug Power som håller på med produkter till elbilar. Domino's, Etsy, Beyond Meat, Best Buy, Airbnb, Nikola, First Solar, Workday. Så torsdag allihopa har vi fullspäckat schema vad som gäller med rapporter. De som jag kommer kolla mest på kommer vara Salesforce, Plug Power, Etsy, Beyond Meat, Airbnbs första rapport, Nikola. Det är de jag kommer kolla på främst. Fredag så kommer jag att kolla på DraftKings, Foot Locker och AMC. AMC kommer bli intressant att se att det kommer in där. Men DraftKings, Foot Locker och AMC bevakar jag på fredag. Vi hoppar in och kollar på svenska aktier. På svenska börsen, då ska vi se här. Svenska börsen, vi börjar på måndag. Har vi här. Hövding kan vara intressant. Också ett Malmöbolag. Alltid pussigt och roligt att säga Malmöbolag. Men det är väl det enda där på måndagen. På tisdag så har vi lite fler. Vi ska se. Lipidor kan vara intressant. Jag vet att det är många som följer Lipidor. Intressant att hålla koll på. Vad ska vi säga? Paradox. Paradox Interactive kommer vara väldigt intressant. Jag kan tänka mig att det kommer in med en bra rapport. Men vi får se lite hur marknaden reagerar. Men Paradox kommer jag absolut att bevaka. Vad har vi med? Samhällsbygden. SBB. Absolut intressant att bevaka. Det är de personer som jag tycker är intressanta där. TradeDoubler, ett hypat bolag, kan också vara intressant att se de kommer in. Håller på med affiliate marketing och liknande, vilket är väldigt hett just nu. Hoppar vi in i onsdagen så ska vi se. Vi har Bambuser. Den ska bli väldigt intressant. Vi har ett bolag som har en extrem värdering. Och frågan är om de kan klara av att backa upp det med rapporten. Det återstår att se, men ska bli väldigt intressant. Catena Media. Väldigt, väldigt intressant rapport här. Det är ett bolag som jag pratar väldigt mycket om. Och vi ska kolla på grafen sen också idag. Faktiskt. Så Catena Media på onsdag ska bli väldigt intressant. Vi ska se. Är det någonting mer här? Lundin Guld. Möjligtvis intressant. Nej, inget mer annat där som jag personligen. Soltech Energy Sweden. När jag missar den. Väldigt, väldigt intressant att följa. SpectraCure, vet du att det är väldigt hypat innan. Kan vara intressant att följa för vissa. Thunderfall Group, också rusat väldigt mycket. Kan också vara intressant att se hur den går. Hoppar vi in i torsdagen. Så ska vi se. Vad för intressanta rapporter på torsdagen.
Ingenting som jag personligen kollar på här. Bure Equity kan vara intressant. Vad har vi med? Cibus, lite fastighetsbolag, kan också vara intressant. Einar Global 7, gamingbolag. Eller så håller på med spel, kan också vara intressant. Vad har vi med för någonting? Vi har väldigt många bolag, men väldigt mycket mindre bolag. Lohilo Foods, absolut intressant. Powercell Sweden, intressant rapport. SAS, oh, SAS kommer vara intressant. Och får verkligen se SAS helår och Q4 och se hur verkligen det ser ut där. Så den är väldigt intressant. Scandian Enviro Systems, ett bolag som hypas på sociala medier. Så det är säkert många som tycker den är intressant. Men ja, Singsec och Swipe, också två bolag som kan vara intressanta att se hur de kommer in med sina rapporter. Jag ska se, tror det den 26. Okej, här har vi fredag då. Vi har fredagen kvar. Aego Bio kan vara intressant. Utöver det så tror jag inte det finns något annat som är jätteintressant på just fredagen faktiskt. Fredagar brukar oftast vara lite mindre bolag eller med okända namn generellt som rapporterar. Paran Solar Lightning. Jag kommer inte ge min åsikt direkt, men vi alla vet ju vad det bolaget håller på med helt enkelt. Så vi får se hur det går ut, om de kan hålla den höga värderingen som har hypats upp på sociala medier. Vi ska se. Men ja, det var nog alla de bolag som jag personligen kollar på. Eller som kan vara intressanta, rättare sagt, att hålla ett extra öga på under nästa vecka. Makrodata, måndag, väldigt lite som händer. Tisdag, Fed Chair Powell testifies. En väldigt viktig klockslag man ska hålla koll på. Det här kommer vara väldigt volatilt när han pratar. Så 16.00 tisdag, skriv ner det i kalendern. Onsdag fortsätter Fed Powell prata. Så fortsätter på onsdagen klockan 4, en halvtimme efter amerikanska börsen öppnar. Så håll koll på det. På torsdag verkar det som att Powell är klar. Vi har unemployment claim som alltid är intressant att följa. Men med det sagt så har vi lite PMIs från USA och lite mindre ekonomiska rapporter. Borde inte påverka marknaden för mycket, men det kan vara intressant att följa ändå. Men med det sagt så hoppar vi in i graferna och så kollar vi på lite teknisk analys. Vi börjar på S&P 500. Här kan vi se att det är ringar som jag har kollat på tidigare. Vi kan se att marknaden vänder med sådana här bullish pinbars. Som vi ser här flera gånger. Och det ser ut som att vi kan ha något liknande nu. Så marknaden gick generellt ner under förra veckan. Kollar vi weekly soon så kan vi se en nedgång på minus 0,7%. Och ja, vi dippar ner lite här nu. Och jag tycker marknaden är väldigt, väldigt svårlöst här just nu. Jag tror vi kommer fortsätta uppåt. Men det är möjligt att vi dippar lite mer först. Antingen så kommer vi vända upp här direkt, eller så kommer vi dippa ner till 50 dagars moving average och sedan fortsätta uppåt. Det är de två scenarierna jag ser just nu. Väldigt svårt att läsa av marknaden här uppe vad som kommer vara det mest troliga scenariot. Om jag skulle få gissa, det här är bara en gissning, så tror jag att det scenariot som är mest troligt kommer att ske kommer vara att 20 är med i håll och att vi vänder uppåt. Lik den här första linjen här som jag nu markerar röd. Så jag tror det är störst sannolikhet att vi får en rörelse. Någonting i den här stilen. Så jag tror vi kommer ha den här. Kanske 60% chans att vi får den. Och kanske 40-50% på den här. Bara ur min syn. Som sagt, väldigt, väldigt svårt att säga. Men jag tror ändå att marknaden fortsätter hålla sig stabil. Mycket vaccin och stimulus som kommer ut just nu. Så att nej, men jag tror ändå att marknaden kan fortsätta trycka upp mot 4000-nivån. Samma sak gäller på OMX30. OMX30 följer ju S&P 500 mest. Kanske går lite neråt eftersom S&P tappade en del i slutet på fredagen. Men annars så samma syn på OMX30. Kanske går ner till 20 i maj, men jag tror ändå att den här nivån kommer att hålla rent spontant. Vi hoppar in och kollar aktier nu. Embracer kom ut med sin rapport på torsdagen. Väldigt, väldigt fin rapport. Och tappade första del initialt, men köptes upp väldigt, väldigt kraftigt.
Embracer, de är väldigt, väldigt högt uppe just nu. Men de växer väldigt fint, de har väldigt bra tillväxt. De fortsätter öka sina köp och spel, ta fram nya spel och liknande. Så Embracer Group, det är ett bolag som jag personligen faktiskt är fortsatt väldigt bullish till. Skulle jag investera i bolaget på dessa nivåer? Nej. Hade jag tradat på dessa nivåer? Ja. Skulle jag investera i bolaget så hade jag väntat på att den kommer ner till 200 kronor nivån någon gång i framtiden och stänger det här gapet här. Någonting man ska veta om på aktier är att sådana här gaps här brukar ha en tendens att fyllas och det, vi kommer förmodligen göra det förr eller senare i Embracer. Jag tycker charten ser bullish ut för mig uppsida och det kan vara intressant att trada. För en investering personligen hade jag inväntat ett dipp ner mot den här nivån runt 200. Men bolaget, väldigt fin tillväxt, bra vinstmarginaler. Och ja, Embracer, ett väldigt, väldigt bra bolag helt enkelt. Men inget investerings för mig här. Men börjar den trycka på och den går förbi de här topparna specifikt, så tror jag verkligen att Embracer kan pusha på mot 300. Eolus Wind är nere på en extremt starkt stöd. Vi har ett väldigt starkt stöd på Eolus Wind här och det är mycket möjligt att den studsar uppåt nu. Vi kan säga här vi har tidigare toppar på de här tidigare nivåerna här. Vi har Moving Average som stöd. Så Eolus Wind ser väldigt bullish ut här. Och ja, jag tycker den ser väldigt kraftig ut. Antingen att det kanske bespår lite om det kommer ut några nyheter. Men absolut tycker jag att den ser ut att ha potential att stiga upp hit. Jag tycker också att vi ser ut att ha potential att komma upp hit rent spontant. Att komma upp till 300 igen, lite tveksam. Jag tror det är lite för långt i framtiden för tillfället. Men för tillfället så absolut 11% upp dit. Och en ungefär 20% upp dit. Båda de här två ser jag som väldigt möjliga setups. Så Eolus Wind absolut under bevakning under nästa vecka. Storytel kommer in med en väldigt fin Q4-rapport. Slår alla förväntningar men faller ändå. Det är en hel del vinsthemtagning. Men jag tycker grafen ser väldigt, väldigt bullish ut. Vi hade den här nedgående trenden här. Vi gör den här lite tjockare bara för att vi ska se det tydligt. Och så ska vi göra den röd. Så, vi hade en nedgående trend här. Den trenden bröts här. Och sen dess så har Storytel gjort högre lägsta nivåer hela tiden. Så vi har gjort högre lows. Här har vi en low. Här har vi en low. Och sedan så pushar den uppåt. Så att jag är väldigt bullish Storytel här. Som sagt, de kom in med bra rapport förra veckan. Och jag kan tänka mig att den kanske får lite höjda riktkurs under nästa vecka. Det är möjligt och då kan den kanske ta fart uppåt. Jag personligen köpte in mig mer här under fredagen vid 230. Och jag tycker det ser ut att ha en väldigt fin uppsida i Storytel. Och de flesta riktkurserna ligger runt 300 kronor. Så Storytel är ett företag som jag är väldigt bullish på dessa nivåer. Och det ser väldigt bullish ut. Så att Storytel, väldigt positivt. Skulle vi bara ta en swing setup. Vi ska se här. Stochastic vänder ner lite. MacDill vänder bearish. Så indikatorerna har man inte med sig. Men kollar vi på ren price action. Så kan vi se här att köparna tog kraftigt över säljarna under fredagen till slut. Köptes upp tydligt. På ett väldigt, väldigt tydligt stöd. Väldigt tydligt stöd. Så att det här är en aktie. Så även om indikatorerna pekar på lite negativ momentum. Så är jag fortfarande bullish och har en entry. Så att det är min syn på Storytel. Castellum. Jag skulle visa Castellum lite snabbt. Castellum befinner sig på ett väldigt, väldigt tydligt stöd. Vi kan se här. Kolla hur många gånger vi har vänt här. Vi hade motstånd, motstånd. När ett motstånd bryts skapade stöd. Vi kan se stöd här. Så här är en liten fake out. Och sen så stöd, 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 stöd. Och det är inte omöjligt att vi ser att Castellum ger sig på en dubbeltopp snart. Och kanske trycker uppåt runt en 11%. Så att Castellum, väldigt, väldigt intressanta nivåer. Catena Media har tuggat på den här trenden uppåt.
Det är ett bolag som jag personligen ligger lång i. Jag äger aktier i Catena Media just nu. Och jag tycker det ser väldigt bullish ut. Och vi kommer studsa upp. Upp, ner, upp, ner, upp, ner. Och jag tror i alla fall att vi kommer upp och stänger det här gapet här. Och sen får vi se lite hur rapporten kom in på onsdag. Så Catena Media har rapport på onsdag. Och vi får helt enkelt se hur det kommer bli. Jag personligen kommer att hålla min position över earnings. Det är alltid en stor risk att hålla en position över kvartalsrapporten om det är en tradingposition. Vi såg senast rapporten Catena hade så tappade den ungefär en 17%. Så senast kvartalsrapporten så gick Catena Media minus 17%. Och kan man inte ta en sådan förlust så tycker jag inte man bör hålla över rapporten. För det är möjligt att Catena faller kanske 10-15% på en dålig rapport. Och det är någonting man måste vara medveten om. Så jag har strukturerat upp min position att jag är bekväm med att ta en 10-15% i förlust ifall det blir det helt enkelt. Och det är väldigt viktigt att när man köper nära rapporter och liknande att man är beredd på att det kan bli en stor förlust om rapporten kommer in sämre än förväntan. Så bara ett varningstecken där som är viktigt att tänka på innan rapporter. Men jag håller min position i Catena. Lite intressant amerikanska aktier. Jag tycker Boeing ser ut att göra sig redo för att bryta uppåt. Vi kan se här ett väldigt tydligt motstånd. Men under fredagen så ser vi en ökad volym här nere. Jämför vi med dagarna innan så kan vi se att vi hade 12 miljoner. Och vi hade 9-10 miljoner innan. Så ungefär 30% högre volym. Och vi stängde på 4% plus. Och kom den bara upp över de här topparna här så tror jag verkligen att Boeing kan trycka upp 10% under nästa vecka. Så Boeing absolut på bevakning. Nio är på ett väldigt, väldigt tydligt stöd. Ni kan säga här 50 dagars moving average har skapat stöd flera gånger. Och nu är Nio nere och tuggar på de här stödet igen. Så väldigt intressanta nivåer i Nio Inc. som jag tycker är intressant att bevaka. Vi har earnings om ungefär 3 veckor så inget man behöver oroa sig över nu. Men som sagt, väldigt tydligt stöd i Nio och den finns på min bevakningslista under nästa vecka. Tattooed Chef, också väldigt, väldigt intressanta nivåer här. Vi kan säga här, vi har ett väldigt tydligt stöd vid dessa nivåerna. Och jag bevakar den här aktien under nästa vecka. Och se om det kanske kan bli en entry här. Den optimala entryn i mina ögon hade varit nere runt 200 dagars moving average. Där vi ser att den kraschade ner sist. Och sen flög uppåt. Och hade den kommit ner hit här. Så hade det varit en stark köpare här nere av Tattooed Chef. För att fånga nästa impuls uppåt. Vilket jag tror kommer komma i så fall. De håller på med veganska maträtter. Vilket är en extremt växande marknad och de har ser ut att ta en hel del position. Så att jag bevakar Tattooed Chef, först vid de här nivåerna runt 22, skulle den tappa mer så är de här nivåerna väldigt, väldigt intressanta. Och nu kommer vi till ett väldigt, väldigt spännande bolag och det är Palantir Technologies. Så Palantir kom ut med sin rapport förra veckan och faller väldigt, väldigt hårt. De missade sin earnings. Men de visar ändå väldigt, väldigt positiva tecken för framtiden. Förutom det så Cathie Woods, som är CEO på ARK Investment, köpte ungefär en 5-6 miljoner aktier i Palantir under förra veckan. Och om jag ska räkna lite snabbt med min räknare, så hon köpte 6 miljoner aktier runt ett pris på ungefär $26. Så ungefär 150 miljoner dollar köpte hon för. Kanske inte exakt $26, men hon köpte någonstans mellan 150-200 miljoner dollar innehav i Palantir, vilket jag tycker är väldigt, väldigt bullish. Utöver det så Palantir är det bolaget som nämns mest på sociala medier just nu. Wall Street Bets på Reddit så är Palantir nummer 1 i mentions. Och det är väldigt, väldigt mycket snack om Palantir. Och vi ser här på earnings, eller precis efter earnings så föll den väldigt, väldigt hårt. Och nu fredags gick den upp 15%. Och det är väldigt möjligt att Palantir blir nästa target att pumpas upp. Det är möjligt, jag vet inte. Men det är möjligt, det hypas väldigt mycket just nu. Vi såg starka volymer fredags och den gick upp 15%. Och har jag då en position i Palantir? Ja, det har jag. Jag köpte in mig
på 24.85 på den här dagen. 24.85, jag tajmade ganska exakt botten. Jag slänger upp den här bara för att folk kanske vill se det. Så här var min entry i Palantir. Jag fortsatte ligga lång. Jag tog först profit, men sen hoppade jag in igen då jag tyckte att uppsidan fortfarande såg väldigt fin ut. Så jag ligger lång i Palantir. Jag tycker det är ett väldigt intressant case just nu. Som sagt, de hypas mycket och de kan absolut fortsätta tryckas på mer. Utöver det så är det ett väldigt, väldigt intressant bolag. Det är ett tillväxtbolag i en tillväxtsektor och jag tror att den kan fortsätta enormt mycket. Rent fundamentalt så är bolaget ganska övervärderat just nu. De omsätter $1 miljard i omsättning och de har ett börsvärde på runt 50 miljarder dollar. Så just nu så har de ungefär 50x gånger sin omsättning som värdering. Så det är ganska övervärderat. Så det är ingen direkt längre investering för mig just nu. Utan detta kommer vara en trade position som jag kan hålla i några dagar eller några veckor. Men är man långsiktig i Palantir så tror jag fortfarande att den kan fortsätta uppåt i framtiden. Men som sagt, ändå lite övervärderade nivåer rent fundamentalt. Men bolaget är väldigt, väldigt attraktivt just nu. Bolaget är även väldigt meme-vänligt. Och idag så måste man faktiskt ta in aspekten som meme-vänligt. Vi kan bara se vad Elon Musk har gjort med Tesla och Dogecoin och allt det här. Och så länge någonting är meme-vänligt, alltså att man kan skämta om företaget, så får det mer traction. Och får ett bolag som är väldigt, väldigt bra, mer ögon på sig, mer traction, så kommer den automatiskt få fler investerare, fler traders. Och bolaget går då uppåt. Så det tycker jag är väldigt intressant i Palantir. För lite fun fact om Palantir. Palantir, det är The All-Seeing Eye i Sagan om ringen. Och där de då kan se lite allt. Allt möjligt helt enkelt. Så det kommer från Sagan om ringen. Och i deras Q4-rapport, precis som Palantir har ut, så tackar de alla arbetarna. Men istället för att skriva "We want to thank all the workers", så skrev de "We want to thank all the hobbits". Så Palantir börjar ta över en liten meme-roll inom investeringsbranschen. Vilket är positivt. Eller så, om man kollar på Tesla och Dogecoin, så har det varit positivt att kunna bli en meme. Vi kollar även på GameStop och AMC. Så Palantir, väldigt, väldigt intressant. Ja, det är inga rekommendationer som sagt. Jag pratar om mina åsikter och mina innehav. Gå vidare. Silver, ligger fortfarande lång i silver. Händer inte jättemycket. Så att, inte jättemycket uppdatera. Den går sidled här nu så att, ja, inte jättemycket uppdatera om silver. Bitcoin fortsätter rusa riktigt kraftigt. Sen jag sa att det var ett bra läge att köpa på 30 000 har vi nu gått ungefär 100%. Om någon lyssnade på mig, grattis, 100%. Och jag sa också att när den bryter här så kommer vi se minst 50 000. Det var 20% avkastning, grattis. Jag sa det i flera veckor. Uppe vid 60 000 nu. Jag tror att vi kommer slås ner till 40 eller 50. Vi kommer nu där 50 000 igen. Till 90% sannolikhet skulle jag säga. Nu där 40 000 igen. Kanske skulle säga 20-30% chans att det händer. Men det finns fortfarande, ja, nej, en 30% skulle jag säga. Att vi nu där 40 000 igen i Bitcoin. Men att vi nu där 50 000 igen ger jag 90% i chans till. Så att det är min syn på Bitcoin. Ethereum uppe vid 2000. Och 2000 kan skapa en väldigt stark psykologisk motstånd. Och det är någonting som man ska vara medveten om. Så jag är ingen köpare av Ethereum här uppe. Kommer först kolla på att köpa vid 1500 innan jag snackar om 1000-1200. Men nu börjar det bli sig allt svårare om vi kommer ner dit. Kommer vi ner till 1400-1500 kan jag börja köpa in mig lite i Ethereum. Jag skulle köpa in mig på en större position om vi kommer ner till mellan 1000-1200. Men bevaka först 1500 till 1,4 nivån för en entry i Ethereum. Men yes, det var denna market updaten. Som sagt, om du är intresserad av den här mastergruppen som kommer vara riktigt, riktigt grym och limiterad platser, så kolla in länken i beskrivningen där du skriver in din mail för pre-list och information under veckan. Som sagt, vill bara ha mer information och förtur när jag väl släpper den så kommer du få det där. Du bör bara skriva upp din mail. Och gruppen kommer att släppas nästa söndag. Så nästa söndag om exakt en vecka så kommer mastergruppen att släppas. Så är du intresserad, skriv in din e-mail
så kommer du få förtur och notiser under den kommande veckan. Men det här var denna market updaten. Jag hoppas ni uppskattar den. Vi hörs under veckan. Det här var Robin Omega och jag säger ciao!